Vi har varit om tider 8-4-8 mål i Hålløysen kväll, men får så mycket ner i 5 mål. 4 lyckas så ganska inte gott ut, jag men det var ganska mer nökt där vi satt någon lyck. Ja, helt säkert. Jag hade viskat som i 4 Hålløysen vi slash tord att spela. Vi tord slash affär in mot målen och skjuta och i satt någon lyck hade ju munnen att han har visst klara få mer mål det där vi skors. Går sen väl mål någon eller vi skjuta vann, det var ju kan man ska säga. Vi kunde gå finns fler mål alltid. Jag var längt löt för Lloyd här. Det sätter rör svinken några mål. Varje inte helt tycker också väl där. Ja, jag har lyckats nägga och kanske jag var gärna gå men det var lyckas nägga till vilket torde för mot målen och vi inte spela en och så framåt. Det blev mer sammanspel och i satt mål det blev det bättre då. Var det ganska synd för respektfulla Arndesten? Jag halt faktiskt inte. Jag halt inte vi tagit så respekt på att hammattan att vi inte var respektnar. Men självante man vet väl att det går och man vet väl här tror jag utländska spelare som virkelig skulle välja spela och ja, det visste vi självante men inte så vi var bängnar kallt. Nu blev det lite att stiga det kunde mot till Chalter och Stjärnorna men till tänka så att vi är kappen så dunken tror att det kunde börja det fram mitten till Taipa Elin och släppa in FN-finalen och fortsätta. Helt säkert. Nej, jag vet för sånt det kämpa och ta inte så gangen och så må finna ut alltså vi är inte kom toppformen så att toppa om jollen så det ska nog gå. Det bästa rätt än jag tycker. Yes, det bästa rätt.